Det här programmet presenteras av Mälarsanering, Mitsubishi Electric luftvärmepumpar och Kramo. Fritjof Carmen sitar. Ja, blir det bra? Ja, så skulle säkert Evert Taube ha sjungit om han hade fått varit med här idag. Välkommen till de sjunde och sista deltävlingen i Formula 2000 Mercury Grand Prix som går här mitt i Stockholm nedanför stadshuset på Riddarfjärden. Full tröj igen. Det är tidigt på morgonen. Den fria träningen har inte ens kommit igång. Bojar håller på att läggas ut. Rock'n'rollbandet har precis startat. Kommer bli en underbar dag. Lite mulet än fortfarande, men snart kommer det bli sol. Det har vi bestämt och så kommer det bli. Välkomna! Hej Tommy, du kommer upp fort. Ja, det var inte mycket att åka i. Det blir nog svårkört idag tror jag. Är det varje för problem? Ja, det är för stora vågor, det är för mycket blås så att säga. Så det är ju ingen idé att testa någonting utan det är bara att komma i mål helskinnad. Okej, så det är ingen, du ska inte ändra propeller här nu? Nej, eller? Här finns ingen anledning. Det går inte att få ut någonting av det i alla fall. Alla åker lika sakta. Så. Det är bara att köra med det som är så att säga. Okej, så du är färdig för race? Jajamän. Jonas Andersson, favoriten, säkerligen vinnare, eller rättare sagt, jag kan avslöja det direkt, han har vunnit den här serien redan. Men vad som är intressant, det är det att om Marit, som ligger tvåa i hela serien, om hon faller ur i början, då har Svenne som ligger här nere en stor chans att kliva upp på andra plats. Så där har vi någonting att bevaka. Ska vi försöka med Micke Fors här och höra hur det har gått för honom, om han tycker samma sak som Tommy. Hej Micke! Tjena. Hur kändes det här då? Det känns bra, det är bra. Det passar vår båt väldigt bra där. Lite gropigare före så. Okej. Okay. Jämnar ut fältet här lite så. Hur känns det att köra i Stockholm då? Det är faktiskt härligt, det är ju liksom 50-50 min hemmaplan också. Jag bor ju varannan vecka här i Stockholm, varannan vecka i Örebro så att det är som att vara hemma. Okej, okay. Är det någonting du kommer att ändra innan tidsändningen nu? Eventuellt vi ska kolla på bestyckningen på motorn med tändstifterna på munstycken där och se om vi kan hitta lite mer acceleration. För det är det enda man behöver på den här banan, det är accelerationen. Okej, okay, så det är ingen fart, det är för mycket blåst och vind just nu eller? Ja, precis. Det ska gå stabilt men snabbt ut från svängarna. Hej Jonas! Hej! Jag måste fråga, hur kändes det att bli fråntagen segern i Drammen? Det kändes ju inte så där jättebra. Vi vet ju att det var ju inte du som klippte den där bojen. Nej, men jag överklagar så att jag har fått tillbaka mina poäng och segern från Norge. Härligt. Hur känns det här då att köra i Stockholm? Ja, nu känns det fint. Jag har fått tillbaka min båt nu då. Så att, den andra båten kanske hade passat lite bättre här. Men det är alltid roligt att köra egna grejer. Hello, here we have our Russian friend. Yes. What do you think about driving here in Stockholm? Sorry? What do you think about the waters here in Stockholm? Water? Water condition. Water condition is not so easy, but it's great. The race more difficult and more interesting, I think. Okay. Are you going to fix something with your boat before the time trial now? Probably we will consult between us and make the decision. Change the props, not to change the props I want to do. Good luck to you. Thank you very much. Thank you. Titta, här kommer Svenne igen. Han har varit uppe och micklat med någonting. Vad har ni gjort? Vi provar en ny propeller nu. Axlar bättre? Ja, vi ska få en lite mer grepp. Okej. Ni ser det. Han har fem blad på nu. Det betyder att den propellern håller i båten bättre. Och det kan vara lite intressant att det är just Svenne som börjar ändra vid tidsändningen på grund av han har ju faktiskt chansen. Om det går fanders för Marit
så har Sven en möjlighet att komma upp och lägga sig på en andra plats här i hela serien. Det är som vi vet, en fembladig propeller går inte lika fort som en fyrbladig, men den håller i båten mycket, mycket bättre under såna här förhållanden. Här har vi möjlighet att titta in hur det ser ut i cockpit. Kan vi tillägga det också, att utvecklingen går framåt. Från början var det tvåbladiga propeller som har gått till trebladiga. Så har man fått fart på de fyrbladiga nu. Och så småningom så kommer även de fembladiga givetvis med utveckling att gå lika fort. Så att det går snabbare och snabbare. Vad händer här då? Pappa Östberg står och håller på att mäcka med en reservmotor. Finns det någon tanke med att du håller på att mäcka med reservmotorn här? Ja, tyvärr så det är något problem. Johan har svårt att komma igång där borta, så att vi ska byta förgasarpaket och se vad som händer, och hoppas att det inte är någonting annat som strular med maskin. Men vi provar, det här går ganska fort att byta när han kommer upp, så det är lugnt. Håll i det så du åker i plurr innan. Jag ska göra det. Hur kändes det då? Ja, det är ganska gråbigt, men annars helt okej. Okej, propeller? Ja, det. Jag tror jag kör med den som jag körde nu. Har du ax på? Ja. Här har det hänt någonting. Svenne står inne med sin båt, det är ju intressant. Vad är det som har hänt här då? Ja, vi vet inte vad som har hänt ännu, men den dör liksom. Så att vi får kolla om det är något fel här inne eller om det är bränslesidan. Så att nu kollar vi på bägge ställena. Det är inget bra läge för dig just nu alltså? Nej, men solen lyser ju nästan. Ja, du har ju chansen att klättra upp din tvåa, andra placering här om du snabbare på med skruvarna. Ja, teoretiskt, men praktiskt så måste det hända någonting med Marit. Men sen finns det ju andra bakom också som vill komma upp. Så att det är tätt mellan, i alla fall tredje, fjärde, femte tror jag. Och sen finns det en chans på andra, men då ska Marit sätta sig på land och titta på. Men det tänker hon inte göra. Så att... här, var har vi Marit någonstans då? Hej, var har vi Marit? Nej, men... ligger hon under båten? Det var som själva fasiken. Hej på det varit. Det var lite ovanlig intervjusituation. Det känns då? Gropigt. Men det går att köra. Det är bättre än det var för två år sedan. Men slitsomt. Okej, okay. Det gäller för dig att hålla i då? Ja, det har varit sankepoäng hela vägen. Så det går för så vidt grejt. Vi har upptagit två stora spräcker under båten. Så det är inte särskilt. Och det kan vara... att båten slår i bölgerna, så vi får se. Men det ordnar sig säkert. Svenne har ju den, är väl den som har bäst chans om du skulle utebli. Ja, det är klart. Så vi må köra in, och vi må köra in till jävna poäng i både sprintresa och i finalen. Men du vet att Svenne har problem med sin motor? Nej, det har jag inte hört. Han plockar så här topplocken. Okej. Okay. Ja. Den enes död, den andres bröd, är det inte så det heter? Vi får hoppas att du får ihop grejerna hos Svenne också. Ja, jag hoppar det. Ja. Lycka till. Tack. Och vi tänkte köra en liten kort resumé av vad som har hänt tidigare under förmiddagen den här mycket sköna, behagliga lördag eftermiddagen i finalen av Formula 2000 Mercury Grand Prix. Mycket folk har samlats på Riddarhuskajen som ni kan se. Och i pole position har de strax ska starta nu de första 12 varven. Jonas Andersson, sin vana trogen. Och han har alltså bredvid sig Marit Strömmöj, Svenne Jansson, Olle Martin. Alla de som är med uppe i täten och slåss om mästerskapet. Och där är de iväg. Och det är väl Jonas som tar ledningen upp mot första bojen. Jajamensan. Och där går det dåligt för vår vän Alexander Alexenkov. Som inte kom iväg alls i början. Och även en mycket konstig start får vi väl lov att säga att... Micke Fors gör, som kommer iväg sent och sen så ser jag att han bara cirkulerar och är på väg tillbaka mot startbryggan. Ja, vi får se och ta reda på vad som hänt med honom. I täten i alla fall så har vi Jonas Andersson. Marit Strömmöj ligger där bakom och hon jagas i sin tur av Sven Jansson. Sven Jansson som visar sig skulle få motorproblem och inte kunde delta i sprintrace 2.